I en debattartikel i Expressen skriver de svärdemokratiska riksdagsledamöterna Nima Golam Alipour och Alexander Christiansson att det är dags att socialdemokraterna slutar prata om svenskhet och börjar agera för svenskhet. Jag har med mig Nima Golam Alipour. vad är det ni menar med detta? Vi menar Att socialdemokraterna pratar på ett visst sätt nu på nationell nivå från vissa representanter medan de på lokal nivå till exempel finansierar Malmös arabiska filmfestival ett exempel. Eller finansierar högtider som eid. Muslimska högtider i Malmö. Så På lokal nivå agerar de på ett visst sätt medan på på, de på nationellt nivå säger något, något helt annat. Och Det är det vi försöker lyfta. Mm. För Det är viktigt. Det, det ska inte bara vara så att man säger en sak medan man gör något annat. Du, eller ni skriver i artikeln att handling väger tyngre än ord. Lite som du är inne på. Vad är det för handling som ni vill se hos Socialdemokraterna? Alltså för det första, det som tas upp från Socialdemokraterna nu, det borde man gjort för tio år sedan. Det här med att satsa på integration och så vidare. Och man kan inte tvinga någon att bli svensk, utan handling det innebär att de som inte vill bli en del av det här samhället, de måste återvandra till sina hemländer eller helt enkelt lämna Sverige om de då har uppehållstillstånd. Man signalerar till människor som inte vill bli en del av det här landet att de ska lämna landet. För, för det här som Socialdemokraterna lyfter upp nu, att människor ska bli en del av Sverige. Alltså, man kan ju inte tvinga någon. Och Då måste socialdemokraterna positionera sig och faktiskt eh, säga om de faktiskt stödjer återvandring. Och, och Hittills, eh, när man lyssnar på dem, det gör de ju inte ni skriver också att Socialdemokraterna har främjat det kulturella utanförskapet i Sverige och gynnats av det här utanförskapet. På vilket sätt menar ni att de har gynnats? De har gynnats på det sättet som vi skriver i den här artikeln att om man tittar på de mest invandrartäta områdena där det kulturella utanförskapet är som störst så är det de områden där Socialdemokraterna får mer än 40 procent av rösterna. Och det som är konstigt är att det är också de områden där Socialdemokraterna har en stark närvaro. Så när Socialdemokraterna nu pratar som om de inte kände till de här problemen är det mycket märkligt för de har alltid varit närvarande i de här invandrartäta områdena och de känner väl till problemen. Mm. Er artikel är ett svar på vad Socialdemokraterna Lawen Redar säger i en artikel i Dagens Nyheter där Du menar att hon kombinerar självklarheten med floskler. Vad är det du syftar på då? Ja, hon, hon jämför till exempel en arbetskraftsinvandrare från Norge med en person som kommer från ett land som Afghanistan där man inte har grundläggande utbildning. Och, och det här är ju en självklarhet. Alltså, om någon kommer från Norge, det, det leder inte till några sociala problem. Men om människor kommer hit från Afghanistan, och som, om man ska vara ärlig, det är ett våldsamt land och det finns en kultur där det finns inslag av våld... Om någon kommer hit från det landet självklart leder det till olika samhällsproblem. Och om socialdemokraterna inte känner till detta då är det märkligt att de säger att de kan sköta migrationspolitiken. För Det här är en total självklarhet att, att vi har fått in människor från vissa länder som har en våldsam kultur och detta kan man inte jämföra med arbetskraftsinvandrare från Norge. Mm. I DNs artikel uttrycker Laven redan förvåning när hon besöker en skola och får veta att endast två av 127 elever har svenska som modersmål. Spelar hon dum eller tror du att hon verkligen är så verklighetsfrånvänd? Nej, hon spelar dum. Alltså, Socialdemokraterna har styrt Malmö i 30 år nu. Och, eh, I Malmö så finns det skolor med mer än 90 procent av eleverna som har utländsk bakgrund. Mm. Eh, och, eh, om, om hon inte känner till detta, då är det märkligt att hon arbetar med de här frågorna. För först måste man läsa på och förstå hur stora problemen är och sedan kommentera. Så, så jag, jag tror absolut att hon spelar dum och hon gör det på ett riktigt dumt sätt. Mm. Hon problematiserar att svenska i vissa områden är ett minoritetsspråk och kopplar det till att det nästan inte bor några personer med svenska som modersmål i de här bostadsområdena. Hur ser du på detta? och Skulle du säga att hon lägger skulden på de som faktiskt kan svenska att det finns folk som inte kan svenska? Eh, alltså, jag tycker hon förminskar problemet. Eh, om man tittar på Malmö till exempel Etniska svenskar är nu i minoritet i Malmö. Det skriver vi i den här artikeln. Så eh, Folk med migrationsbakgrund, alltså folk som har minst en förälder så, som eh, är född i ett annat land, eller är ut, utrikesfödda eller har två föräldrar som är födda i ett annat land. De befinner sig nu i majoritet i Malmö. Eh, och så illa ser läget ut. Eh, så eh, och det där har Socialdemokraterna ingen riktig lösning för. De pratar inte om de riktiga problemen. Det här med att eh, människor inte lärt sig svenska, att människor befinner sig i kulturellt utanförskap, det var ett problem för 10 år sedan. Eller för 15 år sedan. Så det här är inget nytt problem. Alltså, problemen är mycket större idag och Socialdemokraterna vill inte prata om de här större problemen. Och delvis beror det också på att de vill inte förlora allt för många väljare. För de kan inte både prata liksom, som om de vore Ester Light men samtidigt behålla väljare i de här invandrartäta områdena. Så, så egentligen befinner de sig i en dilemma. Men vi ville lyfta upp denna dilemma. Vi ville också avslöja att de agerar på ett visst sätt med, medan de har ett språk nu som riktar sig mot de väljare som de har förlorat. Mm. Lavereda säger att det för henne inte räcker att du bara är svensk på pappret utan du ska också vara det i hjärtat. Och hon menar då att ansvaret främst ligger på politiken men att individen också måste ha en strävan. Hur ska politiken göra folk svenska i hjärtat? Går det? Nej, det, det går inte alls. Alltså, det ligger helt och hållet på den invandrare som kommer till Sverige att bli en del av samhället. Självklart kan man gör det lättare på olika sätt. Men om det kommer någon här till Sverige och hatar det här samhället och har eh, islamistiska värderingar, eh, då får den personen åka hem. Och Socialdemokraterna är inte beredda att säga detta, för att många av deras väljare har islamistiska värderingar. Det bästa Laven Redar kan göra det är ju att hon kan åka till Malmö och övertala sina egna partikamrater att sluta stödja Malmös arabiska filmfestival, att sluta stödja Ibn Rushd, att sluta stödja muslimska högtidsfiranden. Alltså det kan hon göra. Hon, hon kan ju börja med sitt eget parti innan hon berättar för alla andra vad de ska göra. Mm. Eh, Lawen redan nämner jämlikhet och rättvisa och att det är det som politiken måste arbeta med för att invandrare ska bli svenska. Ja. ja va... alltså, alltså vad menar hon? Eh, folk som har kommit till Sverige har fått precis allting. De har fått eh, gratis tillgång till skola, sjukvård, allting. Och Vad är det då man ska ge till de här människorna, bortsett från det man redan har gett dem, för att de ska övertygas att bli en del av det här landet? Och förresten, man ska inte muta folk för att de ska bli en del av Sverige, utan man kommer hit och om man gillar livsstilen och man gillar värderingarna, då blir man en del av det här landet. Om man inte gillar det, så ska man åka hem. Så det hon säger det är totalt nonsens. Det bygger ju på principer som Socialdemokraterna alltid haft. Att man ska muta invandrare att på något sätt bli en del av samhället. Och det har inte fungerat. Ju. Mm. Vill invandrare bli svenskar? Ja. Många invandrare som kommer till Sverige och vill bli en del av samhället. Det finns Många invandrare som vaknar varje dag och går till jobbet. Eh, och, och, så det finns många goda exempel. Men eh, där Socialdemokraterna har, sina, har sitt stöd, det är i de här områdena där man befinner sig i kulturellt utanförskap och där man tar avstånd från det svenska samhället. Och sen är det också så att många som bor i de här områdena, så fort de har råd, så flyttar de därifrån till ett område där det bor fler svenskar. Men många stannar kvar. Eh, och Socialdemokraterna har inte på något sätt försökt se till att vi får riktig assimilering i det här landet. Så människor faktiskt anpassar sig till det svenska samhället. Utan Vad de gör i städer som Malmö det är att de eh, finansierar på olika sätt institutioner och föreningar som stärker invandrarkulturer. Så Medan Lawen Redar säger en sak, så gör hennes partikamrater motsatsen. Mm. Är det rätt att påtvinga svenskar en gemenskap med invandrare som många inte vill ha? eller vara en del av. Nej, absolut inte. Och, och Det är inte på något sätt eh, svenskars fel att invandrare inte blir en del av samhället. Alltså, de som bär eh, ansvaret för att bli en del av Sverige det är invandrare. Det är liksom, eh, jag kan säga det så här, att så länge man inte är medborgare i det här landet är man en gäst. Eh, så Har man uppehållstillstånd kan du när som helst Dras tillbaka eftersom man är en gäst i det här landet. Och en gäst ska anpassa sig till, till världen. Och, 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 och då ska ju de som är invandrare anpassa sig till det svenska samhället. Precis som svenskar, om de åker till ett annat land, då får de anpassa sig till det landet. Och det där är ju universellt. Alla accepterar den principen. Förutom socialdemokraterna verkar det så. Skulle du vilja ingå i den här socialdemokratiska gemenskapen som ja, men som Lavenredar strävar efter här? Nej, och jag ska säga varför. För Lavenredar, vi hade en debatt för ett tag sedan och hon försvarade det mångkulturella samhället. Och vad de tror på fortfarande, det är det här mångkulturella samhället där vi har ingen majoritetskultur, utan alla kulturer ska vara lika legitima, lika viktiga. Och det innebär i grund och botten att det arabiska språket och den arabiska kulturen ska vara lika legitimt i Sverige som den svenska kulturen och det svenska språket. Och jag skulle inte vilja leva i ett sådant samhälle. För jag kom till Sverige när jag var fem. Jag har växt upp i det svenska samhället. Jag tycker om det svenska samhället. Det är därför jag är kvar i Sverige. Liksom. Och, och, så, så känner många med mig. att Man tycker om det svenska samhället. Och då vill man inte bo i det här mångkulturella samhället, där man ska ha sin egen kultur och vara utanför det svenska samhället. Jag tror eh, det Lawen strävar efter, det är något som många invandrare inte vill ha. Sen är det vissa invandrare som kommer till Sverige och vill leva precis som de levde i hemlandet. Men då undrar man, varför kommer de till Sverige överhuvudtaget? Avslutningsvis, tror du att dina och Sverigedemokraternas väljare vill ingå i den här gemenskapen? Nej, absolut inte. De som blir medlemmar i Sverigedemokraterna Sver Sverigedemokraterna har invandrarbakgrund. Det är ju människor som redan är assimilerade och älskar det svenska samhället. De, de vill inte bli en del av någon sorts mångkulturell svenskhet som Lawen redan pratar om. Tack så jättemycket Nima Gola Malepor, och tack. tack för att ni kollade på Riks.